stolen för att han till. Men det är då som sagt var Hugo Johansson från Vara Motorklubb som är i ledningen. Ja, han varvar på ordentligt upp i backen här. Det gjorde man ihop här. Jonathan Sandin på tredje. Julia Karlsson från Storis på fjärde platsen. Vi har en bra tid. Han kommer ändå att ta hem det här hitet och få vatsan vid sidan av det här Brännebo som hamnar i räcket där istället. Men det är 7 poäng då till Hugo Johansson från Vara Motorklubb. In på en andra plats. Nej, det var vi inte alls där, för det blir en svart flagg på 105. Svart flagg på 105, Jonathan Sandin från Bohus RC. Det är sen Brännebo kan...